Ja. Ja, med det bra väder så är det ju alltid, har man ju fallenhet för att vara utomhus. Så är det. Och nu är det ju ganska bra väder, så att då stannar jag gärna ute. Men det är klart, blir det bra, ja, är det bra konserter så glider jag över dit också. Men... Hanna, du då? Har du något band som du ser fram emot att se? Calvin Harris på lördag ser jag fram väldigt mycket emot. Sen så ser jag fram emot både Kent och Lars Winnerbäck som kommer. Två stora svenska artister som jag inte sett live, någon av dem. Det ska bli kul att se Robbie Williams, bara att han är en stor artist. Men annars så har Albin springa mellan Antingen och Akola festivalområdet. Det låter väldigt härligt. Ni ska få springa dit direkt, tycker jag faktiskt. Jag hoppas att det var härligt. Så ska jag till mig. Jag tar mig lite och se om det finns några fler människor som kanske har kommit in liksom, som är inne på området. Festivalen är ju i full gång. Det är väldigt mycket folk inne på scenerna. Vi noterade det, jag och Kajsa, precis tidigare idag när vi var runt på området, att ja, men oj vad mycket folk det kom helt plötsligt där, ungefär runt 4-5 snåret. Men Kajsa, ska du få gå iväg i fred då? Ja, jag vet inte, det är väl så här kroppsvisitering och grejer som ska ske. Så det, ja. Ja, men då tänker jag att du får göra det i lugn och ro, så kommer vi lyssna på lite live-inspelat här från studion. Ja, men vi hörde ju där på att ja, men Hanna vill ju se väldigt mycket, ja, men det var Robbie Williams, det var Kent, det var Lars Winnerbäck. Precis som tidigare år så har Bråvalla till majoriteten så passat i närmare 80% manliga bokade akter. Något som de försvarar med att de alltid bokar de allra bästa. Ja, det gör de väl, men det finns mycket otroligt bra duktiga kvinnliga akter, och många av de svenska starkaste popakterna är